as we get over going into the corner from the air line, the rest of the pass stop. Vilken Lund menar jag? Han har kanske lite pratat om någon efter backen. Frågan är om man går med borta helt då? Eftersom man ligger efter så kommer man ju ta det på en gång så har du avklarat. Jo, det är lättare att jaga fatt. Elinor Kjellén i ledningen i den här klassiska Saab 900 NG med, kolla det här, det dryckeshållare på bakskärmen. Det är en sån stanna kvar på. Då är det då Johnny Tresäng istället som ligger i täten i sin bok 960 eller 40 eller vad det kan vara. Ja, det är 900 serien i alla fall. Det är väl antagligen 940 med B18 Sport i eftersom man är från Fixberg. Ja, det B16 Sport också. Nej, det är så här. På Vinaren Fixberg brukar vara effektmonster så att B16, nej. I ledningen, Johnny Tresäng för Mike Sterner, Elinor Trelén, Claes Sandin, Sandra Hedberg, Micke Lund. Komma bil bara. Rakt utanför igen, 6 meter. Ligga fullt mitt i banan. Tresäng för Mike Sterner. Yep. På en andra plats. Tia eller Åsel Del. Fyra Claes Sandin. Platsen Sandra Hedberg. Och sist har vi då Micke Lund som har fått problem. Det känns som redo. Det har vi då i ledningen. Det är Ronny Tresäng från Fliksbergs sportklubb för Elinor Kjellén. Och Johnny Tresäng kommer att fixa det här. Och det kommer upp i B-final. På en annan pass, Elinor Kjellén. Claes Sandin. I trea.